I september 2023 sprids en film på sociala medier. En ung kille ligger medvetslös på en gräsmatta. Någon filmar när en annan person går fram bara centimeter ifrån och skjuter ett skott mot killens huvud. Jag vet bara att han blir skjuten och man filmade honom när han blir skjuten. Det var då folk fattade. Shit, folk har inga gränser, de har tappat det helt. Det här är berättelsen om hur gängvåldet har blivit viralt på sociala medier. Du vet, det blir konsekvenser om man gör misstag, förstår du? Jag ska knulla era mammor, båda två, era horungar. En historia om hur barn och unga växer upp med slagsmål, skjutningar och riktiga mord i sina mobiler dygnet runt. Det är liksom ett led i underhållningen som är deras liksom digitala liv. Vilket är ett sjukt. Väldigt hemskt och tragiskt att unga ser sånt här. Det kan vara mycket att någon har blivit misshandlad, någon har blivit mördad. Vapen, knark, pengar. Jag tror att man blir avtrubbad. Första gången är hemskt, nästa gång, det är inte så farligt. Visa mig någonting värre. Mitt namn är Dennis Franco och du lyssnar på P1 Dokumentär miniserie Gängkrigen på sociala medier. Första delen, gangsterism. Test, 1, 2, test. Jag kommer prata så här ungefär. Kör. Okej, jag pratar så här. Jag skulle säga att man började se en populariserad gangsterkultur runt 2018-2019. Där man kunde se att det fanns olika forum, olika sociala medier där den här typen av gangsterismer kunde promotas till barn som konsumerade. Någonstans där började det ta fart och har varit hyfsat konstant i 5 år nu i Sverige. Luay Mohajeb sitter framför datorn i sitt hemmakontor. Han är 28 år och jobbar som brottsutredare på polisen i Stockholm. Just nu är jag på grova brott så att det är mycket mordförsök och sprängningar framförallt som vi hanterar. Så det är det jag gör. I takt med att våldet har ökat de senaste åren har han också sett hur gängkulturen har börjat sprida sig mer och mer på sociala medier. Bilder och filmer som visar på drogförsäljning, snabba pengar och märkeskläder. Men också sprängningar, skjutningar och mord som ses av hundratusentals unga. Och det är allt det här som Luay Mohajeb kallar för gangsterism. Vad jag menar när jag säger gangsterism är beteenden och tankesätt och värderingar som syns hos ofta unga män som har skapat en gemensam kriminell gruppidentitet, alltså gäng. De beteenden, det språket, det sättet att gå, sättet att prata, sättet att se på världen, sättet att klä sig. Det är en visst förhållningssätt till vapen, till droger, till livet helt enkelt. Är det så allvarligt då, det här med gangsterism och gangsterkultur? I mina ögon är det så allvarligt, absolut. För det kommer att öppna en portal i deras huvuden och skapa intressen och fascination för det. Och det kommer att skapa en dragningskraft. De är påverkansbara barn det här. De ska inte ha tillgång till så här mycket av den här kulturen och det här beteendet. De senaste åren har jag följt gängkriminaliteten i Sverige som journalist. Samtidigt som jag har jobbat med unga på olika fritidsgårdar i Göteborg. Jag har märkt hur barnen nästan verkar veta mer än jag om det som händer på gatan. Från 12 år och uppåt så vet alla vilka kriminella nätverk som styr i området. De har full koll på vilka vapen som används och de vet precis vad som händer i de olika gängkrigen i Sverige. Jag har börjat följa samma konton i sociala medier som barnen jag jobbar med. På TikTok, Instagram, YouTube och Snapchat så ser jag filmerna som de har i sina mobiler 24/7. I den här serien undersöker jag hur vi har hamnat där vi är idag och hur barn och unga möter gängkriminaliteten i sociala medier.
Simon säger ta upp handen. Simon säger ta ner handen. Gå fram ett steg. Han har nu förlorat och den andra kommer att få 5 000. Så om jag inte säger Simon säger, då ska ni inte göra det. Och om ni gör det, då förlorar. Alltså jag råkar gå fram. Han sa inte Simon säger gå fram. Så jag gick ut. Leon står med sin telefon i handen. På en film på TikTok spelar de ett spel. Det gäller att röra sig eller stå still beroende på vilket kommando som kommer. När han sa gå fram, så jag gick fram. Det där var bara otur, jag får träna på det. Leon är 12 år och bor i ett område i Göteborg där det har varit problem med kriminalitet och gängvåld i många år. Vi lärde känna varandra för nästan 2 år sedan. En sommardag på gården där han bor. Den där dagen när vi lärde känna varandra, det var ju bråk när jag lärde känna dig. Och du löste det, du gjorde så inte vi bråkar längre. Jag lyckades stoppa ett slagsmål och sedan dess har vi hållit kontakten. Men trots att vi har pratat flera gånger innan så är det känsligt att bli intervjuad. Därför har vi bytt ut hans namn och röst. Jag vill inte att folk ska känna igen mig alltså. Ska socialen och sånt få reda på det eller? Är det du är rädd för, socialen eller? Alltså jag vet inte vad folk tänker yani. Alltså folk kan gå på mig, hota mig, folk kan gå och sprida rykten om mig och sånt. Visa med din TikTok, visa med ditt flöde. Vi kollar vidare på filmerna som dyker upp i Leons telefon. Det här är ett spel. Det är någon som berättar om ett spel. Och här borta, det är någon som ljuger att de har en Ferrari, men de har inte. Bland fotbollsfilmer och skämtvideos dyker det också upp andra sorters klipp. Vad är det för video? Det är en grabb som golade sen han fick stryk. Nu har alla börjat härma. Alla är besatta av den här videon. Den här videon, har du sett den på TikTok eller hur fick du tag på den? Det finns överallt. Och du brukar kolla på de här grejerna, eller? Alltså jag vill veta vad som händer runt i Sverige. Det är bra alltså, så jag vet yani. Så jag vet vad som är farligt och sånt. Tycker du det är farligt? Så där. Det är många som är oroliga och upprörda i Rinkeby idag efter mordet på en 19-årig man i Bromsten i förrgår. Det är sommaren 2015 i stadsdelen Järva i norra Stockholm. När 2 mord blir starten på en ny sorts gängkrig som delvis utspelar sig på nätet. För min del så var det egentligen först i samband med den konflikten som jag började mer följa gängkonflikterna på sociala medier. I det fallet Shottaz och Dödspatrullkonflikten. Diamant Salihu är reporter på SVT och har skrivit boken Tills alla dör om gängkriget mellan nätverken Shottaz och Dödspatrullen i Rinkeby. Förutom skjutningar och mord börjar gängen använda sig av ett nytt vapen, sociala medier. Det kunde vara hyllningar av så kallade martyrer, alltså vänner som hade dödats i konflikten. Dissar mot rivaler när någon på den andra sidan hade blivit ihjälskjuten eller dödsmisshandlad. Som någon sorts krigspropaganda för att visa att nu har vi gjort det här mot er. Att man är stark. Det startas konton som gör reklam för båda sidorna i kriget. Och nu sätts en ny standard för konflikter i gängmiljön, säger Diamant Salihu. Sen dess har det liksom hänt så otroligt mycket. En brutalisering av våldet, men också många fler konton som har tiotusentals följare. Så gängkulturen är väldigt närvarande på sociala medier. Jag börjar spara ner videoklipp i min telefon. Ofta är de publicerade helt öppet på Instagram, Snapchat och TikTok. Jag ser ett klipp där en kille sitter i en BMW och skjuter med en Kalashnikov mot ett köpcentrum. De mest våldsamma klippen brukar plockas bort av plattformarna.
Men då länkar kontona vidare till andra krypterade appar som till exempel Telegram. Och när jag kommer in där så är allt helt osensurerat. Så kallade expose-konton där tjejer blir uthängda när de har sex. En film där en kille är avklädd naken ute i skogen och tvingas dricka kiss. Samt blodiga slagsmål mellan småkillar i skolan. Jag ser också att det är många barn som följer de här kontona och exponeras för det som Luay Mohajib kallar för gangsterismer. Bara ett av kontona har över 80 000 följare. Det är liksom ett led i underhållningen som är deras liksom digitala liv. Vilket är ett sjukt. Att de här kidsen har tillgång till den här typen av våld och chockerande händelser och videos. Dag ut, dag in via sociala medier. Min känsla är att unga personer avtrubbas när de konstant får se det här. Att det blir normalt för dem till slut. Någon blir nedslagen på skolan. Det kommer garanteras filmats. Och då sprids den filmen på Snapchat som en löpeld. Och sen blir det en del av den här underhållningen de har i sin digitala värld med kidsen. Jag är en grabb. Jag bor i Sverige. Jag gillar att kolla på fotboll och nyheter. Vilka typer av nyheter kollar du på? Vad som händer nu för tiden. Alltså i gatan, TikTok, Insta, Snap, överallt. Adam är en annan kille som jag har träffat och lärt känna. Han är 16 år och bor i en förort i Göteborg. Det är en kall eftermiddag när jag plockar upp honom i min bil och kör till ett annat område. Det är viktigt att ingen ser att han pratar med mig, för om det skulle komma ut så kan han bli stämplad som tjallare. Därför har vi också bytt ut hans namn och röst. Berätta lite om dig själv. Hur växte du upp? Jag växte upp bland blattar som bråkar och gör dumma grejer. Så jag tänkte, varför inte? Vara med liksom. Så jag har varit, hur ska man säga, problembarn. Jag har gjort dumma saker som inte är bra för livet. Misshandel, rån och lite så, ja. Vad är det värsta brottet? Det var en grov misshandel. Vi var kanske runt 30 stycken och det var bara en kille. Han hade gjort något dumt. Sen vi hittade han och vi tog han till ett garage. Sen var en började sparka på han bakifrån. Sen var jag. Sen var en annan. Så man bara turades runt, om du fattar vad jag menar. Enligt Adam pågick misshandeln i garaget i mer än 10 minuter. Allting filmades och spreds senare bland killarna som var med och deras vänner. Varför filmar man? Alltså, man filmar för att visa till folk. Man vill typ känna sig fet. Eller skämma ut killen eller något. Varför känner man sig fet? Alltså, man vill visa sig till de äldre eller till någon annan. Kolla vad jag har gjort liksom. Så att de tar det på ett bra sätt. Att du är modig. Han säger att filmerna blir som ett CV som äldre gängmedlemmar kan använda för att rekrytera yngre. Hos de äldre, det ser fet ut. För de kan tänka, ja men han, alltså, vi kan behöva han till något. Det var så det började. Man vill visa sig till folk liksom. Att du inte är rädd för någon. Liksom att folk är rädda för dig istället. Okej. Vad tänker ni om hur det ser ut på internet idag? Vad händer där? Alltså, vet du hur ärlig man får vara, men det är knas. På sociala medier ser man oftast pengar, vapen och sådana grejer. För folk försöker, hur ska man säga, skrämma andra folk. Hur ska man säga, de sitter och flexar med det. Det kan vara mycket att någon har blivit misshandlad, någon har blivit mördad. För de tycker det är coolt.
Jag har klippgrejerna där. Vad händer Jimmy? På en ungdomsgård i Kortedala i Göteborg pratar jag med ett gäng killar mellan 15 och 20 år. De visar upp flödet i sina telefoner. Det är dataspel och musikvideos, men också bilder på vapen och grova våldsbrott. Men ser man verkligen folk som blir mördade? Det gör man. Det har vi sett många gånger. Det finns mycket på Instagram, men mest på TikTok. De säger att det är vanligt med extrema filmer på mord och avrättningar som dyker upp helt utan förvarning. Jag hade en vän faktiskt som hände han, exakt. Det hände honom att man visade han en video. En killes huvud blev halshuggen. Sen han fick trauma av det och sånt. Det var bilden fast i hans huvud hela tiden. Det blev så. Och mycket av innehållet i deras sociala medier är kopplat till gängbrottslighet. Och vissa kan ju, när de ser kriminalitet, ett exempel, någon har vapen, alla är rädda för en person, så vill de ju vara som den personen. De kanske börjar med kriminalitet och försöker skapa samma status som personen som de såg. Jag vet att man blir påverkad för att man får se det här, och det kan tyvärr leda dem till att hamna snett i livet. När fick du din första mobil? Första? Ja. Kanske nollan. För då jag var stor nog att hantera en mobil. Alltså jag hade planerat när jag började i skolan. Det är då jag ska få min första lur. Innan jag var för liten, yani. Det är en tisdag eftermiddag när jag träffar Leon igen. På torget i området där han bor. Han har på sig en mörk vinterjacka, svarta Adidas-byxor och en svart mössa. Samma vecka rapporterar medierna om en stor gängrättegång. Och i Uppsala har 2 tonåringar blivit åtalade för en sprängning. Vad vet du om det som händer i Sverige? Alla de här grejerna, sprängningar och sånt. Vad vet du om det som händer? Jag har vänner som berättar. Jag har min telefon där jag kan söka. Jag ser grejer och hör. Är det på TikTok du får dina nyheter? Ja, typ på TikTok, YouTube, Snapchat och sånt. Leons mobil har ett svart skal och på glaset är det flera stora sprickor. Han har alla sociala medieappar som är populära bland barn och unga. Så berätta så här i sociala medier. Vad tycker du är mest konstigt med sociala medier? Vad får du se för video? Folk som blir slagna, folk som har sex och sånt. Och du kollar på sånt? Jag tittar bara om jag känner igen dem alltså. Men jag vet att det inte är bra. Du vet att det inte är bra? Ja. De visar bilder på pistoler och sånt, yani. Det finns barn och unga som borde inte ens se det. Vad tycker du själv? Du snackar om att barn inte borde se det, men du då? Jag tycker inte att det är bra att de visar pistoler. För det är då problemen börjar. Men vi kan inte stoppa det som händer runt i världen. Alltså, det är den här världen vi lever i. Vi kan inte ändra på det. Sen sist med grov misshandel. Föräldrarna blev ledsna, så jag tänkte efter. Jag kan antingen bli omhändertagen från min familj eller jag kan gå bort. Adam sitter i framsätet i min bil. Han har märkesjeans och en dyr märkesjacka och kortsnaggat hår. En så kallad skin fade. Det har blivit en typisk stil i förorten, vare sig man är kriminell eller inte. För Adams del är det bara ett sätt att klä sig på, säger han. Efter att hans familj fick höra om misshandeln där han var med, som filmades och spreds, så har Adam bestämt sig för att försöka bryta med det kriminella livet. Jag tänkte, skitsamma, det här livet, det är inte för mig alltså. Kanske kan jag bli mördad. I den här unga åldern, det är inte roligt att gå bort så tidigt. Han börjar scrolla i sin mobil.
Precis som de andra jag träffat så får han upp filmer på folk som skjuter med vapen i skogen. Eller unga killar som misshandlar och hotar. Jag har märkt hur normalt det har blivit. Och också att det har blivit lättare för unga att lockas in i grov kriminalitet. En av Adams bästa vänner, en kille som han växt upp med, hamnade på SIS-hem i högstadiet. Han var en snäll person. Han var rolig. Han gjorde aldrig bråk. Vi åt tillsammans. Jag kopplade han. Han hade inte så mycket pengar. Det var alltid jag som bjöd. Sen det var en annan kille. En kille som fick in han. Han började röka hash, sälja, ta tram, benzo, allt sånt. Alltså, det var så det hände. Och sen han rymde från SIS till en annan stad där han ringer mig 3-4 dagar efter. Så han säger ett mord kommer gå, yani. Sa till han, nej, det är inte bra, fuck pengarna. Så han bara, bror, jag behöver pengar. Han pratade alltid om enkla pengar, snabba pengar, ingenting mer. Och sen? Jag kollade nyheterna, GP, överallt. Jag sökte bara för att kolla om det här stämmer lite. Sen till slut, jag var hemma, jag får upp en notis. Jag kollar, ser att det är sanning. Adams vän hade blivit anlitad för att skjuta ihjäl en äldre gängkriminell i ett mord som uppmärksammades stort i media. Vad tänkte du då? Tänkte alltså, det är bara fucked up. Han fuckar sig själv, han fuckar familjen. Det är inte så roligt. Gå och mörda någon, sitta inne för lite pengar. Hur ofta tänker du på honom? Så varje dag. Jag ser nytt mord, folk blir dödade, kidnappade, allt sånt. Och det är lite roligt att kolla på sociala medier. Jag kan tänka att det är han som är död eller som har gjort det. Tror du att det man ser på sociala medier kan bidra? Att man kanske går hela vägen och tar det steget? Alltså sociala medier kan påverka folk genom att folk kollar att de tycker, ja men det är enkla pengar, låt oss också gå in. Så fort de får en 500-lapp i handen eller mer, då tänker jag, varför inte göra om det? Pengar, alltså, det lurar barn. Det är bara så, det är enkelt. Det här vi ser med att unga personer är villiga att skjuta ihjäl människor eller spränga portar för kontanter. Det finns ingen ny dysfunktion idag som inte fanns för 10-15 år sedan. Och vi hade inte det här för 10-15 år sedan. Vad är det som påverkar barnen bortom föräldrarna? I mina ögon är det den digitala världen. Och det är där väldigt mycket negativt sker. Luai Mohajeb började som ungdomsbrottsutredare på polisen i Järfälla norr om Stockholm. Idag har han gått över till grova brott, men personerna han utreder är i stort sett de samma. De senaste åren har både de som blir skjutna och de som skjuter blivit allt yngre. Så under min period som brottsutredare så har jag sett den här utvecklingen på ganska nära håll. Vi har en väldigt allvarlig situation i Sverige med att det etablerat sig en gangsterkultur i landet som når ut till ungdomar. Det har etablerat sig så pass starkt så att jag tror att vi kommer fortsätta ha en sån här verklighet. Det är svårt att se vart en positiv utveckling kan komma ifrån. I nästa avsnitt. 22:50 så fick vi in uppgifter om en person som var skjuten med flera skott. Ett mord skakar hiphop-Sverige och konflikterna inom gangsterrappen eskalerar på sociala medier. Idag så är gangsterrappen i Sverige väldigt nära förknippad med faktiskt grov kriminalitet. Och då får vi rappare från Dalen-nätverket. Vi får rappare från Vårby-nätverket. Och någonstans på vägen där så dör människor. Alltså gangsterrapparna får innehåll och deras vänner får publiceringsytor. Det går inte att separera dem åt så lätt.